God morgon! Vadå nej? God middag? God middag! Inte god middag? Nej. Eller god kväll då? Nej. Har du sovit gott? Och. Vad ska du göra? Kolla TV. Kolla TV. Vill du se den? Ja. Okej. Vilken ska jag ha då? Den blå. Den blå? Nej, blå. Ja, ballong, okej. Hon fick. Åh, oh, tack. Okej. God morgon i alla fall. Idag ska jag ner på gymmet. Det är en vanlig vardag för oss. Så vi har grejer på lite hemma. Vi ska äta och klä på sig, borsta tänderna. Sen så ska vi på förskolan. Så tänkte jag att ni ska få hänga med mig på mitt ryggpass faktiskt. Och jag kommer kombinera även axlar. Så häng på. Men du Vince, vad händer idag då? Kom. Ett par gånger per dag så blir det som är utbrott. Men annars är jag glad. Är ni vänner nu? Babblarna. Ja, men det är när de leker. Hur som helst, jag tänkte i alla fall visa min standardgröt. Eller min favoritgröt helt enkelt. Som jag äter till frukost, till middag, till mellis. Ja, när jag helt enkelt är hungrig och inte orkar laga riktig mat. Här har jag då havregryn. Kasin. Chokladboll, min absolut favorit. Och så mellanmjölk, hallon, kanel, jordnötssmör och lite salt. Sen tycker jag ta ungefär 45 gram. Sen lite salt. Vatten. Börja med att värma det. Och sen så ska jag i med pulvret. Så, nu har jag blandat här då. Och den är ganska hård faktiskt. Så jag blandar i lite vatten. Just för att kasin oftast sväller väldigt mycket. Så att gröten behöver vara lite lösare än vanligt. Oj. Kör du kokbok nu här, Vince? Nej, är du inte god med det? Vi äter då. Ja, men vet du vad? När man äter mat, då ska man väl ha en tallrik, eller hur? Du får absolut smaka. Det får absolut smaka minst, men vi behöver ju en tallrik. Mm. Var det gott? Mm-hmm. Tack. Tack. Vince, nej! Hörru, titta nu, du har vi hela golvet och bordet. Ja. Så gör man väl inte när man ska äta? Då stoppar man i munnen, eller hur? Inte slänga på golvet. Nej. Det blir inget kul. Kom till pappa nu. 30 gram. Ska räcka. Ibland 35. Beror liksom lite på. Det behöver inte vara exakt. Ska jag hälla i lite vatten bara för att jag vet att annars kommer det inte gå att blanda. Så. Lite svårt faktiskt att blanda när man håller kameran i hemma. Så, då är det blandat och klart. Det här är perfekt konsistens. Fluffig men krämig. Så nu ska jag bara på med hallonen. Och sen ska jag faktiskt värma en gång till bara för att jag gillar när hallonen blir lite tillagade. Inget måste, men det är bara så jag brukar göra. Ska du gå och se? Förlåt dig pappa. Ska ni sitta tillsammans? Då blir pappa glad igen. Ja, gå och se förlåt dig pappa. Åh, titta nu blir man mycket gladare. Pappa. Du sitter i stolen nu då. Mm. Så, bra. Men du sitter på mig. Ja. Här är min gröt i alla fall. Nu ska jag på med kanel. Nu förstör jag hela kreationen här. Men, ja. Så
Sen brukar jag ta ungefär 15 gram smör. Lite mjölk. Du är alltså klara. Maj kommer. Ja. Har vi en härlig, lugn och fin morgonstund tillsammans? Ja. Ja, vad härligt. Hej pappa. Hej du pappa. Hej då älskling. Har du med dig väska idag? Ja. Hej då vi. Tjusigt. Hej då. Hej då. Ha kul. Ja, då var vi äntligen på väg till förskolan. Vi blev lite senare än vanligt faktiskt. Vi brukar nog hålla tiderna. Men du var lite bråkig idag. Ja. Varför det? Varför var du bråkig idag, Vin? Vill du inte borsta tänderna? Och inte äta, inte byta blöja? Det går bra. Så, kan du säga hej då? Se sen. Se sen. Hej och välkommen till min träningsvlogg. Nej, men nu är vi på väg till gymmet i alla fall. Och Vince är lämnad på förskolan efter många om och men. Men nu är han glad och snäll och förhoppningsvis så får han leka av sig lite där. Och även jag på gymmet. Och min plan idag är att jag ska köra axlar, som jag nämnde tidigare när jag stod och gjorde min gröt. Axlar och rygg. Och jag tänker inte göra så komplicerat idag, utan idag kör jag snabba enkla övningar som funkar bra med varandra och så jag jobbar igenom hela ryggen och även både framsida och baksida axeln. Väldigt dålig på att värma upp och jag pratar mycket om det i Fitness Diaries också, men jag jobbar på det. Jag brukar göra det och börja väldigt lätt bara med samma övning som jag ska köra helt enkelt, och har jag spänningar på ställningar jag inte borde ha så brukar jag ändå ta igen lite. Men så jag ska börja lite lätt här och sen så kommer jag köra ungefär 5 set kanske. När jag kör latsdrag så brukar jag se till att jag verkligen dra med latsen och ut med bröstet. Vid alla ryggövningar ska man alltid se lite stolt ut. Man ska ha lite så här attityd, för då får man bäst kontakt. Så, ut med bröstet, stolt hållning och dra. Det som händer väldigt ofta är att när det blir för tungt så blir man lite framklutad. Då drar man med armarna istället för med ryggen. Så istället att det ser ut så här. Så. Så blir det lite som vill framåt. Ja. Som ni ser då så faller mina armbågar fram. Och det blir ju att man blir väldigt framåtlutad. Så bak med bröstet. Ner med armbågarna. Och squeeza. Det är så sjukt. Jag kan få gåshud när jag får så himla bra kontakt. Och jag fick det nu. Brukar ni också få det eller? Kommentera här nedanför. För jag vill verkligen veta om jag är ensam om det. För jag har inte hört någon annan få det. Så jag kör ben och nu kör rygg. Så får jag gåshud när jag får väldigt bra kontakt. Next up. Den lilla jäkeln. Nu vill jag träffa både latsen men också övre ryggen. Så det jag kommer göra är att jag vinklar upp blicken ännu mer.
För då träffar jag nedre traps och delen. Och så bara squeezar jag skulderna. Och så bak här. Viktigt att man faktiskt bröstar upp, för annars får man inte till det squeezet, utan så upp med bröstet och squeeza, då kommer man hitta rätt kontakt här bak. Övning nummer 3 tänker jag köra stående rot med stång faktiskt. Jag tänker stående rot, det innebär att man tar stången så. Det är lätt framåt. Sen. Och det som är viktigt här är att man jobbar med bålen för att hålla positionen helt enkelt. Så ställer jag i en rimlig lutning. Skysa bak skulderna än en gång. Så vi ska jobba här. Inte en marmarna. Ryggövning faktiskt. Jag tänkte köra sittande rod. Vi har kört höga, två höga och en låg. Så tänkte jag, men då avslutar vi med en till låg. Bara för att visa ur det sista. Och när jag kör med handtag heter det va? Ja. Mm. Då brukar jag se till att de är hårda. För de är rep eller med tyg. De kan glida lite så man ändrar vinkel på handleden. Och det kan styra liksom att man kanske till och med få sämre kontakt. Men nej, kolla här. När jag drar här så kan den här vinkla sig åt olika håll. Och det kan göra att man får olika kontakt för man vinklar handlederna annorlunda. För allt börjar ju här, hur du håller. Sen så kommer du ju följa hela vägen upp till ryggen. Så jag tycker i alla fall att det är skönare att ha ett fast grepp. I ain't gonna spill the truth, the waste your life away. Sitting on your fingertips, so I know what you'll say. Baby, don't bother, you know it hurts anyway. Don't bother, as long as you don't say that it's over now, that it's over. We used to talk about getting older. Jag körde 4 övningar rygg, 2 höga, 2 låga. Så
Så nu är det dags för fyra övningar axlar också. Men första setet, eller första övningsdelen, kommer jag köra superset. Så där kommer jag alltså köra två övningar i ett set. Och då tänker jag pressar och halvlyft. Det är min favoritkombination. Då får man lite av varje och det bara tar väldigt bra. Så let's go. You told me you believe in something, and you said you're done pretending that fate is patient. Go run away, get it out of your system. Come back when you're older. Go find a place where you can't be the victim. Men nu är det dags för axelpassets tredje övning. Och då kommer jag köra en variant på hantellyft. Så jag kommer ligga ner här på bänken. Så. Lägger axlarna i en naturlig position. Så inte här uppe. Inte här uppe. Och sen spänna skuldrorna igen. Så. Och sen upp. Tänka. Kommer spänna här. Det som är viktigt att tänka på här, det är att man inte lyfter med armarna, utan armbågarna ska med upp. Och det gäller ju nästan alla hantellyft. Så istället för att det ser ut så här, så vill jag... Så vill jag att det ska se ut så helt enkelt. Och verkligen lyfta hela armen. För det gör att ni också kommer få bättre kontakt. Och har ni möjlighet också, försök att kolla hur din handled är. Ju större chans är att ni får sämre kontakt. Så försök i alla fall att hålla rak handled också. Det är ganska svårt, men tänk på det. Vinkla på armbågen och handled och sådär. Så bara håll stadigt och det är helt okej att börja in lite. Jag tycker i alla fall att jag får lika bra kontakt som när jag har raka och lite böj. Så om det känns lättare för er, så testa. Nej, men nu blir det baksida. Och idag har jag valt att köra med rep. Så jag tänker att jag ska squeeza lite. Och i den här övningen så är det viktigt att ni drar mot ansiktet. Axlarna i naturlig position som vanligt. Upp med armbågarna. Och dra mot ansiktet. Då kommer ni
att förhoppningsvis hitta någon slags kontakt där bakom. För att helt ärligt så tycker jag faktiskt att det är rätt svårt att få kontakt i baksida. Bättre kontakt när jag kör ryggövningar, så jag brukar lägga lite extra fokus där istället. Så det är en smaksak. Försök i alla fall att dra mot ansiktet och upprätthålla en bra position med axel och armbåge. Så kör vi. Hittills har jag ätit gröt som ni såg i morse. Nu blir det lite mer matigt, kanske matvete och lax och min berömda crèpefärs vitlökssås som jag äter till allt. Det är lite grönsaker. Behöver inte göra så himla komplicerat, tänker jag. Utan snabbt och enkelt, för då har jag tid, mer tid för annat. Och det är planen. Men jättekul att ni har tittat i alla fall. Och kommentera gärna vad ni vill se mer utav. Och även om ni har några frågor om det jag pratade om under passet, teknikfrågor, tips och tricks, whatsoever, så kommentera här nedanför. Och en tummen upp om ni gillar det. Så puss och kram, ses en annan dag. Hejdå!